Ja, det är ju första gången som jag gör en huvudroll. Och även fast det är en ganska så här läbbig känsla så är det också någonting som jag har drömt om ända sedan jag först började dansa. Jag tror att jag var 10 år när jag först gjorde en föreställning här på Operan som smånar i Svansjön. Och ända sedan dess så har jag drömt om att få gestalta de här prinsrollen. Det ska bli så spännande att se hur han tar sig an det här. Och jag känner redan att han är lugn i att vara partner och han är närvarande liksom, när vi tittar på varandra. Och jag tror också att vi har lite av det här det skojsiga. Det här är ju hans första huvudroll som han dansar och han är en otrolig begåvning. Att få göra en helaftonsballett som Törnrosa, det är ju en väldigt stor ära och även en väldigt stor utmaning, för att det är en av de absolut största, mest klassiska och därför en av de mest svåra balletterna, eftersom att allting syns i ens vita tights när man står på scenen och man vill att allting ska sitta så tekniskt perfekt som möjligt. Det är ju någonting alltid att man bejakar varandra. Så hans nyfikenhet och hans sprudlande energi i att det här är första gången, den tar jag också till mig. Och så kan jag bidra med att jag har gjort det här förr, det är lugnt, det kommer vara okej. Men också kunna tillsammans hitta en fin berättelse. Hon har så mycket erfarenhet och så många tips och tricks som hon kan hjälpa mig med, eftersom jag är, alltså det här är första gången som jag gör det här. Kungliga Balletten för mig har alltid stått för artisteri. Vi är dansare, men vi är artister också först och främst. Vi har en historia av att förmedla balletter konstnärligt och att vi är dansare. Att man kan röra sig och att rörelserna är till för att berätta. Från det att jag började i Kungliga Balletten så har jag känt en samhörighet med det och ett ansvar till att föra det artisteriet vidare. När jag gick på skolan i Kungliga Svenska Ballettskolan så blev jag inbjuden hit av en före detta ballettmästare att kolla på en repetition av just Törnrosa. Och det var en av mina dåvarande största idoler, Daniel Simkin, som dansade. Så jag var så här, oh, wow. Och han dansade just med Nathalie. Så jag kommer ihåg att jag satt där framme och så här var in A, eller vad man ska säga. Det är ganska häftigt att tänka på att jag nu står på andra sidan salen och repeterar och partner Nathalie. Det känns som en så här full cirkel. Det fina med Törnrosa är ju att det är så otroligt många dansare på scen. Det är ju verkligen hela kompaniet är involverat. Så publiken får ju se 70 personer på scenen. Och då har du ju hela makeriet bakom också med kostymer och scenografi och orkestern som sitter där. Så det är ju en upplevelse som är unik i Sverige, skulle jag nästan säga. Att få så många människor som är inblandade bakom för att just du ska få en sån vacker och färgsprakande upplevelse.